Ett rymdskepp med kurs mot jorden finns bland många andra passagerare också Dale Arden, Blixt Gordons fästmö och vapendragare genom många äventyr. Plötsligt hörs en röst i högtalaren. Samtal till Miss Arden. Samtal till Miss Arden. Dale går till närmsta förbindelsekabin där hennes älskade Blixt Gordon syns på tv-skärmen. Blixt, älskling. Är du på rymdfältet? Nej, tyvärr kan jag inte möta dig, Dale. Jag har vakt på räddningssatelliten till imorgon. Så tråkigt. Vi får skjuta på välkomstmiddagen ett tag. Vi går nu in i banan för att landa. Spänn fast säkerhetsbältena. Vi ses på jorden, älskling. Inne i rymdskeppets kontrollrum. Startling till markkontrollen. Beräknad landning om 6,82 minuter. Landningen går planenligt till plötsligt... Radarlarm! Okänt föremål närmar sig på kollisionskurs! Uppskjut landningen! Men det är för sent. Med en fruktansvärd kraft träffar det okända föremålet rymdskeppet som blir fullständigt manöverodugligt. Gravitationsenheten är ur funktion och folk svävar fritt omkring inuti skeppet. Vad hände? Det kändes som vi stötte på något. Raketerna och gravitationsenheten har stängts av. Besättningen försöker komma in i kontrollrummet, men får inte upp ingången. Den är låst. De automatiska tryckportarna har utlösts. Det betyder att kontrollrummet är lufttomt. På rymdkontrollens räddningssatellit har man uppfattat nödsituationen. Till räddningsskeppet. Rymdskeppet Starling i landningsbana. Radiokontakt avbruten. Blixt och hans manskap drar på sig rymddräkterna, rusar till räddningsskeppet och ger sig av. Något har hänt Starling, men radarn visar att den når atmosfären om 6 minuter. Där är den. Utan minsta tvekan lämnar Blixt räddningsskeppet och beger sig ensam ner mot Starling. Det här ser illa ut. Kontrollrummet har träffats. Jag måste gå ombord. Han styr ner i det gapande hålet till kontrollrummet. Styrpanelen är förstörd. Fullt med passagerare. Och bara 3 minuter kvar. Inuti Starling sprider sig paniken. Dale försöker lugna sina medpassagerare. Det är ingen fara. En räddningsraket har kommit. De landar oss i säkerhet. Var bara lugna. Men ute i det skadade kontrollrummet är Blixt minst sagt oroad. Hur ska jag kunna få skeppet ur katastrofkursen? Vi träffar atmosfären och förbränns om 2 minuter. Här är kabeln till babordsraketer. Om jag bara kunde starta dem så kan vi kastas uppåt. Batteriet i min lampa kanske räcker. Han tar den sönderslitna ledningen till en av raketmotorerna, gnider den mot det kraftiga lampbatteriet och... Det lyckades.
Skeppet kastades ur den förödande kursen. På räddningsskeppet har man med spänning följt Blixts insats. Bra gjort, Blixt. Rymdboxerarna är på väg. Okej, jag går in och kollar passagerarna. En stund senare anländer rymdboxerarna. Rymdboxerare till räddningsskepp. Vi tar hand om skeppet nu. Inne i skeppet möts Blixt av en skrämmande syn. Tryckvågen av det tvära kastet har fått de flesta passagerarna medvetslösa. Och bland de livlösa kropparna finner Blixt också en kär bekant. Dale, herregud! De två rymdboxerarna har nu fört det skadade skeppet mot jorden och anropar markkontrollen. Rymdboxerarna till markkontroll. Vi kommer in med skeppet nu. Se till att skaffa fram ambulanser. Så börjar den riskfyllda landsättningen på jorden. Oh, det lyckades. Blixt öppnar kabindörren. Hitåt. En del passagerare blev skadade vid den häftiga accelerationen. Sjukvårdare med bårar rusar till. Och Blixt följer oroligt den livlösa Dale till sjukhuset. Är det allvarligt? Vi måste undersöka henne först, Blixt. Snart kallas Blixt till högkvarteret. Jag är ledsen att behöva kalla dig från sjukhuset. Det måste vara något viktigt, förstår jag. Ja, vi har fått tag i det som kolliderade med skeppet. Där är det. En gammal satellit av Mariner-typ. Just det, i kometbanan runt solen. Den har svängt tillbaka mot jorden. Den hann ikapp rymdskeppet bakifrån och syntes inte på radarn förrän det var för sent. Det har varit en hel del tillbud med satelliter på sista tiden. Ja, de blockerar farlederna. Ja, jag gillar det inte, men det tycks som vi måste be Brian Moore om hjälp. Fast han kommer att bli odräglig. Blixt återvänder direkt till sjukhuset, där Dale lyckligtvis har vaknat till liv igen. Doktorn sa att jag ska skrivas ut när jag har vilat. Bara en liten hjärnskakning. De har hittat orsaken till olyckan, Dale. En gammal satellit på drift. Rymdkontrollen talade om att rensa bort alla satelliter från färdlederna. Men de oroade sig över någon som hette Brian Moore. Var har jag hört det namnet? Redan nästa dag får Blixt veta att Brian Moore varit en av de främsta piloterna tills den dag när ett satellitvrak träffade hans rymdskepp och gjorde honom oförmögen att flyga enligt rymdkontrollens bedömning. En rymdpilot måste vara i toppform och en svår benskada klassade ut Brian från hans drömjobb. Istället började han jobba på en uppfinning som skulle göra slut på alla gamla herrelösa skrotsatelliter. Han kallade den för Kvasten. Ett jättelikt rymdskepp som skulle suga rent från skrot. Han begärde pengar till sitt projekt från rymdmyndigheterna men fick nobben i alla instanser. Förgrymmad fann han sig tvungen att bekosta det hela själv. Nu återstod bara motorn till den gigantiska kvasten och många års slit skulle få sin belöning. Denna dag, dagen efter Starling-olyckan, har Brian Moore kallats till möte med ledningen för rymdkontrollen. Blixt Gordon finns också med. Ni kan gå in nu, Mr. Moore. Det här ska bli härligt. Nu ska jag ställa villkoren. Inne i konferenslokalen vecklar Brian Moore upp en ritning. Det här är mitt skepp Kvasten. Med henne ska jag inviga operation rymdrensning. Som ni minns var jag den bästa piloten här. Tills en bit rymdskrot, en gammal glömd satellit, träffade mitt skepp. Ja, Brian, vi vet resten. Hur du byggde om ett skepp med egna medel. Men hon har ingen motor än. Nu vill vi köpa och utrusta henne. Köpa? Aldrig! Men du har ju lagt ner så mycket pengar. Och vi är villiga att... Jag hörde det. Tror ni jag är en idiot? I åratal har ni hånat mig för mitt program att bli av med gamla satelliter. Men ni blev inte skadade av någon. Nu vill ni rensa rymden. Nu vill ni ha mitt skepp. Ni får henne. Men på ett villkor. Ni ger mig motorn och jag
bli pilot. Okej, det är avgjort. Vi ska utrusta ditt skepp och du ska leda operationen. Äntligen. De gamla satelliterna har hotat rymdfarten länge nog. På grund av ditt handicap så sätter vi Blixt Gordon som pilot. Va? I så fall, inget avtal! Hör på, Mår. Jag gillar inte att dela något uppdrag med en lättretad egoist. Men jobbet måste göras med eller utan dig. Jag trodde att du ville rensa rymden från satelliter. Men nu backar du ur därför att jag kommer med. Vill du inte ha jobbet gjort? Okej, Gordon. Jag gillar det inte. Men jobbet kommer först. Nästa dag åker Blixt och Brian Moore ut och inspekterar kvasten. Där är hon. Mitt skepp. Kvasten. Du får demonstrera henne. Vad tycker du? Hon ska göra ett hårt jobb. Hoppas hon klarar det. Jag ska visa hur hon fungerar. Som du vet håller datorer reda på alla satelliter som driver i rymd. Ja, Brian. De för oss till vårt byte. Du ser munstycket. Det är fodrat med hård impervit och ska suga in allt skrot i rymden. Sen lämpar vi av det på närmaste planet. Det är en fin konstruktion, Brian. De tar hissen upp till raketställningens topp där de kan blicka ner i kvastens väldiga mun. Brian Moore kan inte smälta att någon annan än han själv ska styra hans stolta skepp. Och när Blixt vänder ryggen åt honom och tittar ner i raketen blir frestelsen för stor. Han smyger fram för att knuffa honom i döden. Men Blixt har ett sjätte sinne som har räddat honom förut. Bestäm dig då. Om du knuffade ner mig så skulle någon annan ta min plats. Vad menar du? Det var det fräckaste. Okej, jag kanske bara inbillade mig det. Kan vi inte komma överens om att sköta det här jobbet först och främst? Från hissen hörs en välbekant stämma. Dale har kommit för att berätta en glad nyhet. Blixt, har du hört? Jag ska komma med och skriva om ditt jobb för pressen. Men alla är inte lika glada. Nej! Nej! Så är den stora dagen inne när kvasten ska lämna jorden för sitt första uppdrag. Många människor har samlats för att se på starten och TV är också där. Ni ser nu Brian Moore som konstruerat skeppet. Här går piloten ombord tillsammans med... Glöm det! Gå hem allihop! Det blir inget av! Vad menar han, Blixt? Ha! Först sätter de en annan pilot på mitt skepp. Sen vill de skicka med en kvinna. Jag har fått nog! Vänta! Du har kontrakt med världsrymdkontrollen för det här skeppet. Vill du inte följa med så kvitta det. Försvinn, Gordon. Jag varnar dig! Jag har ringt chefen, Brian. Tala med honom. Mål. Folk betalar den här expeditionen med sina skatter. De förtjänar att få veta det här. Jag tillåter inga kvinnor på mitt skepp. Miss Arden är med som reporter. Läs kontraktet och gå ombord nu. Annars måste jag ersätta dig. Då ger äntligen Brian Moore med sig. Och den väldiga kvasten kan lyfta med sin besättning- och TV-publiken får se en lyckad start. Kvasten är ett ombyggt fraktskepp som ska rensa rymden från skrot. Och där startar hon. Datorn har lett henne till en gammal satellit i bana. Nu börjar operationen. Du har förtjänat det här, Brian. Ta över spaken. Jag behöver ingen välgörenhet, kapten Gordon. Inte! I mitt eget skepp. Vi är riktade mot bytet. Det sugs in i munstycket. Det lyckades. Vi har tagit hand om det första skrotet. Brian. Han gick till sitt rum, Blixt. Men jag ska berätta de goda nyheterna för honom. Brian, det var du som gjorde det här skeppet. Vill du inte se det arbete? Jag är bara ett bihang. Gordon gör jobbet. Dale går fram och lägger sin hand på hans axel. Var inte dum. Ni är tillsammans. Men du är lika viktig. Som Blixt. Jag är glad att du tycker det. Han vänder sig om och drar ner Dale i stolen och försöker kyssa henne. Jag ska försöka glömma det, Brian. Det var barnsligt gjort. Säg som det är, Dale. Du äcklas.
av ett gammalt rymdvrak som jag. Ja, du är fånig. Snack. Men jag ska visa dig att jag är lika bra pilot som jag någonsin varit. Han reser sig och går ut till manöverrummet. Okej, Gordon. Jag tar över nu. Efter en stund syns något på radarn. En kvarlämnad typ till en trestegsraket. Jag hämtar den. Han ökar farten dramatiskt och börjar jaga föremålet. Ta det lugnt, Brian. Brian! Vänd! Det är inte en raket. Det är en atomtorped. Jag hinner inte svänga, det går för snabbt. Tusan, ta ditt fördömda ego. Blixt försöker väja undan, men förgäves. Toppen. Vi har sugit in en atomladdad torped och knäckt den. Titta på strålningsmätaren. Jag är ledsen, men det gick inte att undvika. Du hade för hög hastighet. För att bevisa att du fortfarande kan flyga. Vi kan sluta ut en blixt innan den exploderar. Och låta den falla till jorden. Vi tar in den i tryckrum och desarmerar den. Men den läcker ju strålning. Blixt gör sig klar. Du kan få en livsfarlig dos av den. Atomkommissionen skickade en ritning över torpeden. Tack, Dale. Explosionstyp. Detoneras med sprängladdning. Om tändröret tas bort så blir den ofarlig. Kommer du med, Brian? Du är galen! Blixt ger sig av ensam och Dale och Brian Moore följer honom i andlös spänning på bildskärmen. Tändröret har frusit i rymdkylan. Men det rör sig. Va? Det är spräckt. Det lossnar. Jag hör hur det väser nu. Han rycker loss tändröret och kastar det ifrån sig. Åh, älskling. En sekund senare och vi hade alla varit döda. När du kommit över den tanken vill jag gärna ha en kopp kaffe. Mycket rörande. Kvinnor faller alltid för den stora hjälten. En gammal Telstar-satellit som slutat fungera. Våra tekniker vill säkert se varför den gått sönder. Ta in den, Brian. Naturligtvis. Rutin. Din specialitet är att desarmera atombomber för att göra intryck på vår kvinnliga gäst. Senare. Satellit framför oss. Men enligt vår lista ska ingen finnas här. Jag har aldrig sett något liknande förr. Vi går närmare och... Va? Den accelererar bort ifrån oss. Är den bemannad? Det måste den vara. Varje gång vi närmar oss flyger den bort. Har jorden sagt någonting, Dale? De har identifierat den med en varning att komma för nära den. Det är en spionsatellit som sänds upp av en av de nya atomnationerna. Ett brott mot FN-stadgarna. Högkvarteret säger att vi ska spränga den. Jag undrar... Om den spionerat, finns det film i den? Bevis. Ska vi inte försöka få tag i filmen innan vi bombar den? Ett hjältedåd till, Gordon. Bevis från spionsatelliten kan rädda freden på jorden. Jag ska hämta filmen. Och kanske några medaljer också. Mig lurar du inte, Gordon. Blixt gör sig klar och tar ett ömt farväl av Dale. Var försiktig, älskling. Den är farlig. Lugn, Dale. Dess radar märker mig inte. Jag är snart här igen. Han tar på sig hjälmen, kopplar säkerhetslinan till dräkten och svävar bort mot spionsatelliten. Filmen bör vara i avdelningen bakom kamerorna. Undrar vilket land som skickat upp den och hur länge de trodde att den skulle bli oupptäckt. Men så fort Blixt rör vid den främmande satelliten slår den åt sidan och träffar Blixt med våldsam kraft innan den ger sig av. Blixt! Oh, han är skadad! Brian, han svarar inte på radion. Du måste ut fort. Han behöver hjälp. Det borde han tänkt på innan han spelade hjälte. Jag kan inte lämna skeppet. Vårt uppdrag går först. Du kan inte mena det, Brian. Jo, Blixt gick ut frivilligt. Jag kan inte riskera mig själv. Din... Ja, det kvittar. Jag hämtar honom.
om det inte är för sent. Det är självmord. Du kan inte använda skyddsdräkten. Jag är chef nu och jag förbjuder det. Blixt är skadad och du förbjuder mig. Hon drar sitt strålvapen och siktar hotfullt. Hjälp mig i skyddsdräkten och frästa mig inte. Jag tror jag skulle njuta av att skjuta. Förskräckt hjälper han henne på med skyddsdräkten och med dödsförakt kastar hon sig ut i den svarta rymden. Kom jag för sent dödar jag Brian, det vet jag. Hon blir förtvivlad när hon närmar sig Blixt. Blixt! Blixt! Hjälmen är spräckt! Syret läcker! Blixt, hör du mig? För sent. Det är för sent! Men när deras hjälmar möts... Dale! Dale! Blixt! Gudskelov! Jag trodde... Jag mår bra. Radio och direktkontroll är döda, men jag hör det när våra hjälmar rör vid varann. Men ditt syre? Ingen fara. Hjälmen är självtätande. Nu tar jag dig till vårt skepp. Inte än. Vi måste hämta filmen från spionsatelliten. Dale boxerar Blixt bort till den nu stillastående satelliten. Den här filmrullen behöver vi som bevis. Det kunde jag aldrig ha gjort med den här klumpiga dräkten. Dale. Styret. Slut. Blixt. Men vad kan jag göra? Jag måste få in honom snabbt. Hon tar tag i den livlöse Blixt och drar honom in i det väntande skeppet. Brian, stäng luftslussen. Pumpa in syre, fort. Hon tar av Blixt hjälmen och snart kvicknar han till igen. Då öppnas dörren och Brian Moore sticker in huvudet. Hur mår han? Jag var inte löjlig. Försvinn härifrån innan jag mår illa. Blixt repar sig snabbt och snart styr de vidare. Spionsatelliten är i siktet. Okej, fäll bomberna Moore. Moore? Varför så formell? Bara för att låta bli och kalla dig det jag borde. Det var inte mitt fel. Jag kunde inte lämna skeppet. Inte ens för att rädda dig. Vi har ett jobb att göra. Bortsett från det så ju mindre vi talar med varann, desto bättre. Några timmar senare. Föremål på radar, Gordon. Ett av de där oidentifierade föremålen som markkontrollen spårat upp. Antagligen ett övergivet raketsteg. Det ser inte så ut. Det är inget jordskepp. Jag slår vad om att det kommer från yttre rymden. Vi sänder en teleprinterbild till markkontrollen. De kanske kan identifiera det. Vi vet inget om det, Blixt. Var mycket försiktiga. Det kommer från ett annat solsystem. Det var som jag trodde. De vill att vi ska beskriva det noga. Blixt gör sig klar för att ge sig ut. Spela in mina rapporter, Mår. Jag ska bevara varje odödligt ord. Blixt passerar luftslussarna och lämnar tryggheten för det okända. Hon har varit i strid. Massor av hål. Men det ser inte ut som ett krigsskepp. Inga spår av liv ombord. Här finns en bortskjuten port. Jag går ombord. Okej, Gordon. Fortsätt berätta vad du ser. Det var kontrollrummet. Resten tycks bara vara lastrum. Och lasten finns kvar. Den är övergiven. Underlig last. Bara högar av tegelstenar insvepta i plast. Hela skeppet är fyllt med såna. Vad är det här? Han drar i en spak. Blixt, vad hände? Ja, ingen fara, Dale. Golvet öppnades som någon slags bomblucka, troligen för att lasta av under flygning. De lastade nästan av mig. Brian, hör med markkontrollen om vi får ta ett prov av lasten med oss. Är du galen? Dess bakterier kan ju döda oss. Det får markkontrollen bestämma, Mr. Moore. Är du i skeppet nu, Blixt? Ja, och jag ber om tillstånd att ta med ett prov av lasten. Det ser ut som en kub av kvistigt trä, inlagd i plast. Okej, vi vill gärna se på det, men behandla det försiktigt. Men bakterierna kan vara livsfarliga för oss. Det är hänsynslöst!
något senare. Ett spaningsskepp från världsrymdkontrollen kommer, Blixt. En säkerhetspilot kommer ombord. Ni ska hålla er nära skeppet, Blixt, tills ni får andra order. Säg till att de meddelar oss så fort de vet något. I Dr. Sarkovs laboratorium. Fantastiskt så väl bevarat. Det måste ha seglat i rymden i tusentals år. Det enda vi vet är att det är någon slags växt. Den tycks bli större, Dr. Sarkov. Ja, den vaknar väl i vår atmosfär. Det bästa är att jag stänger in den igen. Tills vi ser hur den utvecklas. Blixt är kvar på det främmande skeppet. Spela in det här, Dale. Jag har sett något mer här på skeppet. Det tycks bara funnits en pilot som dödades då skeppet angreps. Resten av skeppet var helt automatiserat. Och det finns luckor under alla lastställningarna. Skeppets funktion var tydligen att lämpa ut de underliga kuberna. I Dr. Sarkovs laboratorium. Det är säkrast att vi utrymmer rummet. Så jag kan förbereda alla försiktighetsåtgärder och isolera labbet. Varför är han så bekymrad? Det är ju bara en växt. Men det är ingen vanlig växt. Dr. Sarkov, titta! Växten skickar ut skott. Rummet måste isoleras. Fullständigt. Dr. Sarkovs assistent tar tag i skottet och skär av det med en kniv. Växten ska hållas i karantän tills vi undersökt den noga. Tur att vi märkte det här innan den fick chansen att sprida sig. Benson, du borde veta bättre än att röra vid växten med bara händerna. Förlåt, jag trodde den var ofarlig. Men jag... Kalla på ambulans, fort! Han andas inte! Upp i rymden har Blixt återvänt till kvasten när ett spaningsskepp från jorden närmar sig. Hallå, kvasten! Vi övertar vakten vid det främmande skeppet. Vad har hänt? Ni tre ska anmäla er hos Dr. Sarkov. Genast! Det låter inte bra, Blixt. Det fördömda provet kan jag slå vad om. Som du envisades med att plocka in, hjälte! Snart anländer de tre till Dr. Sarkovs laboratorium. Växten innehåller ett dödligt alkaloidgift. Bara en snudd och hjärtat stannar. Det finns en hel last där ute i rymden. Prydligt förpackade. Vad kan det betyda, Sarkov? Jag ska gissa när du berättat allt du såg. Det är ditt fel, Gordon. Jag sa att du skulle låta lasten vara. Sluta, Mår. Han handlade enligt order. Gräl hjälper oss inte. Plötsligt öppnas dörren och en av Sarkovs assistenter kommer inrusande likblek i ansiktet. Vad har hänt? Växten. Bara den sista timmen. Den har växt otroligt och förändrats. Alla skyndar bort till den inburade växten som nu mångdubblat sin storlek och utvecklat en ballongliknande utväxt. Bollen högst upp växer som man ser det. Den ser bekant ut. Ja, som en jordväxt vars frön sprids genom att sprängas ut. Vad händer med den, Sarkov? Var försiktiga. Den tycks vara redo att sprida sina giftiga frön. Se upp! Med en våldsam explosion sprängs växten och dess frö flyger över rummet. Ett av fröna gick tvärs genom min arm som en kula. Jag penslar på lite motgift. Du klarar dig. Tur att det inte stannade i armen. Ja, se vad som händer med de andra fröna. De har redan börjat växa. Ut, allihop! Vi måste stänga labbet, Sarkov. Det här kan sluta illa, Blixt. De hjälps åt att stänga dörren till laboratoriet. Och Sarkov rusar till närmaste skärm och anropar hjälp. Överdriver du inte lite nu, Sarkov? Det är bråttom. Jag tror jag vet vad växten är. Och har jag rätt? Är hela världen hotad? Allt med växten är underligt. Den kan vila i tusentals år utan liv. Men när den får luft så växer den otroligt snabbt. Hur kommer det sig? Vår värld är kolbaserad, men växten är det inte. Den sprider dödligt gift med frön, sporer och med skärsår. Du menar att det inte finns någon logik? Just det, Blixt. Jag tror växten är konstgjord, utskickad för att sprida terror. Så du tror att de främmande ras tillverkat dem? Ja, Dale. Troligen för att användas före en attack. Det förklarar bombluckorna i skeppet. Precis. Först fälla växterna och låta dem spridas. Titta vad som har hänt här med bara en växt. Plötsligt. Växten! Den har brutit sig ut ur labbet. Kom in till labbet, Blixt, fort!
Du kan inte gå in dit, Sarkov. De är dödliga. Men Sarkov rusar in till sändaren. Till all personal. Detta är Sarkov. Växterna har kommit lösta. Finns även utanför huset. Alla ska komma till isoleringslabbet. Jag upprepar. All personal till isoleringslabbet. Genast. Kontakt med växten kan vara dödlig. De har hört dig. Nu måste du härifrån. Blixt tar Sarkov i armen och tillsammans med Dale och Moore rusar de därifrån. Rakt fram till isoleringen. Där är vi säkra mot växterna. Men... Åh, Blixt! Vi är fångade i en fälla. Vi kommer aldrig förbi de fördömda giftväxterna. Blixt öppnar dörren till ett av laboratoriets lagerrum. Brian, kom hit. Hjälp mig. Ja, men stå inte bara där, Brian. Börja kasta. Det håller de borta. Syra. Hur kommer vi genom ångorna? Det lyckades, Sarkov. Syran brände dem. Spring! Gå inte genom ångorna! När de springer genom de starka ångorna vill Blixt ge Brian Moore ett handtag. Jag behöver inte din hjälp, Godo. Du ställer till med det här. Vad är det för mening att fly? De tar över hela planeten. Vi är säkra här inne. Hit kan växterna inte bryta sig in. Toppen! Då kan vi svälta ihjäl istället. Vill du ha en handduk och gråta i, Brian? Vi har klarat oss. Men isolera hela trakten här. Växterna är livsfarliga. Runt forskningscentret börjar militären gräva diken för att hindra de förödande växterna att spridas. Börja här och gör diket djupt och brett. Växterna är redan på väg hit. Vi behöver fler traktorer. Diket måste vara klart innan växterna spritt sig hit. Jag avundas inte Sarkov och de andra i labbet. I isoleringsrummet. Doktor Sarkov, titta! Växten! Den måste ha trängt in och öppna för er. Rör den inte. Han tar på en skyddshandske, hugger av skottet och lägger det i en glasburk. Vi tar den för tester. Det måste finnas ett sätt att stoppa växterna innan de spritt sitt gift över hela planeten. Diket löper runt hela landet. Växterna är isolerade. Fyll det med bensin! De kommer hitåt snabbt. Beväpnade med eldkastare börjar militärerna kämpa mot de främmande växterna. Titta! De gräver sig under diket! Fördämt! De finns överallt! Bränner man en så kommer två istället! Vi har svårt att hålla emot, Dr. Sarkov. Vi måste få tag i någon lösning snart. Annars är det slut med oss alla. I isoleringsrummet. Brian, hjälp mig med de här tomma burkarna. Varför då? Jobba bara för att dölja att vi ska dö. Hör på. Du kraschade ett skepp en gång. Hur länge ska du tycka synd om dig själv? Och hata alla som inte är handikappade som du? Försöker du med amatörpsykologi, Dave? Kanske. Men om du gör något nu kan det hjälpa. Ända sedan din olyckshändelse har du burit en mask av hån för att glömma din rädsla. Sluta, dig. Det är ingen idé. Du har kanske glömt att alla är rädda någon gång. Om du slutar tycka synd om dig själv skulle bli en bra människa. Varför låter de inte vara i fred? Soldaterna fortsätter sin desperata kamp. Vi har inte en chans att stoppa de här dödliga växterna. Vi drar oss tillbaka till det andra diket. Över hit allihop. Sen tänder vi bensinen innan växterna är över. Vi kan inte stoppa dem i längden. Om inte Sarkov hittar något medel mot dem är det slut med jorden. Men växterna låter inte hejda sig. De gräver sig under det här diket med. Hur kan man bekämpa dem? Bara tentaklerna snuddar igen är man död. Jag har inte en chans. Snart har de kommit fram till stan. Och vad händer där? I isoleringsrummet försöker man desperat hitta en lösning. Några nyheter utifrån. Växterna har tagit sig förbi det andra diket. Armén uppehåller dem. Man kan inte stoppa dem. När de når stan blir det massmord. Tid. Hur kan man arbeta under sånt här tryck? Växten, se upp! Dränk dem med syra innan de förökar sig. Försiktigt, gå inte för nära. De har brutit sig in. Vi är dömda. Sätt på fläktarna, andas inte in ångorna. Vi stoppade dem, Blixt. För tillfället. Vi lagar golvet innan det kommer fler in. De äter sig igenom allt. Det finns gift inblandad i betongen. Vi kanske inte kommer härifrån. Men jag hoppas vi kan göra slut på växterna innan de når stan.
En stund senare. Växterna har brutit sig igenom. På väg mot stan. Och vi har ingen lösning än. De är okänsliga mot köld, mot virus. Vi hinner inte samla tillräckligt med syra för att bränna dem alla. Växterna skulle förbereda en invasion. Så när erövrarna kom borde de ha ett enkelt sätt att bli av med växterna. Men hur? Det enda vi vet är att de är konstgjorda. Och det är inte mycket. Vi måste fortsätta med proven och hoppas. Växterna är nästan framme vid stadsgränsen nu. Brian Moore sitter länge och studerar ett foto. Konstigt. Det här fotot. Nej. Men det är för långsiktigt. Vad ser du på Brian? Inget. Ett foto bara. Är det inte en bild jag tog av växtskeppet? Jo. Kontrollpanelen. Du har studerat den grundligt. Varför? Jag tyckte att det var något underligt med den. Där panelen sprängts, där finns knappast några ledningar alls. Du har rätt. Det tänkte jag inte på. Sarkov! Brian har just hittat något. Titta här. Det är skeppets kontrollpanel. Där finns bara tomma tuber. Ser ut som de använder vågor för att manövrera skeppet. Naturligtvis. Ultrahöga radiovågor. Det är det enda vi inte prövat. Det kanske är så växterna kontrolleras. Strax efter. Nu! Radiovågorna hade ingen effekt på det. Den lever ännu. Kanske en högre frekvens, Sarkov. Pröva. 290 000 megacykler. Och de har ändå ingen effekt på växten. De kommer igenom igen. Vi måste höja frekvensen till topp. Håll tummarna att det här fungerar. Annars... De har torkat. Ser ut som de jag hittade på skeppet. Då har vi hittat lösningen. En radiovåg på 297 800 megacykler. Stoppa dem! Snart kör pansarvagnar med radiosändare ut från stan för ett sista försök att stoppa de dödliga växterna. Sändarna inställda på 297 800 megacykler. Börja! Och kvar av växterna blir bara torra tegelstensliknande bitar. Beläggningen hävd. Sarkov, vi är skyldiga dig mer än våra liv. Vi hade ingen chans att stoppa dem. Jag skulle vilja ta äran. Men Brian Moore gav oss ledtråden. Det är hans dag. Några veckor senare. Brian är normal igen. Publiciteten var bra för hans psyke. Och det har fått honom i jämvikt igen. Det var du som fick honom ur hans skal, Dale. Han gjorde det mesta själv. Och han har fått det som han ville nu. Bara chef för rensningsoperationen i rymden. Det är jag glad över.